Hej allihopa, jag hoppas att ni mår bra och att ni ser fram emot att skissa upp min bullet journal inför mars 2022. Jag har en hel del nya sidor som jag vill skissa upp idag och även en hel del nya trackers som jag ser fram emot att fylla i under den här kommande månaden. Så nu jäklar, kör vi igång hörni. Och jag börjar med att gå in med en svart brushpen från Uni. Därefter skriver jag citatet Trust in Timing med en vit Uni-penna som är så pigmenterad. Jag kan varmt rekommendera den, den är jättebra verkligen. Sen går jag in med en Stabilo fineliner-penna i svart kulör och ritar ut en liten fyrkant som ska föreställa en kalender med små hål längst upp och sist men inte minst en liten spiral som jag ritar ut med en grå brushpen. Därefter börjar jag linjera ut de här väldigt boxade bokstäverna för mars. För att jag ville testa någonting annorlunda den här månaden kände jag. Istället för att köra liksom den här vanliga skrivstilslucken som jag har kört väldigt många månader nu så vill jag testa att köra en ny typsnitt och se ifall det funkar för mig och sådär. Jag skriver också 2022 och därefter går jag in med små påminnelser till mig själv. Så först och främst en vattenflaska för att påminna mig själv om att dricka rejält med vatten varje dag under den kommande månaden. Jag går också in med en liten kamera för att påminna mig själv om att skapa inspirerande content i både videoformat och fotoformat. Därefter går jag in med en hantel för att påminna mig själv om att göra mitt yttersta på gymmet. För att jag har ju behövt skjuta upp gymmet ganska många gånger den här månaden. Vilket beror på att jag inte har mått så bra. Så att därför vill jag verkligen fokusera på det under kommande månad. Sen går jag in med en liten kaffekopp som jag tycker är så himla gullig. Och även en bok för att fokusera på min läsning lite mer. Jag har ju som mål att jag ska läsa en bok under året, helst fler böcker än bara en, men jag har ju börjat med en bok sedan 9 år och den boken har jag inte prioriterat att sätta mig ner och läsa varje dag för att jag har liksom prioriterat annat som att till exempel filma eller redigera eller planera och därför har inte riktigt blivit av. Så därför vill jag påminna mig själv om att verkligen läsa varje dag och få den där stunden för mig själv när jag inte fokuserar på någonting annat än att bara sitta ner, kanske ta en kopp te och ta det lugnt och rensa tankarna med att läsa en bok helt enkelt. Jag går också in och färglägger allting med rosa och brunt för det är mina absoluta favoritfärger så jag kände att jag vill ha dem i mitt uppslag den här månaden också. Nothing to worry about when you're by my side. Och nu är det dags att gå in på nästa uppslag och jag börjar med att gå in med en linjal och en mörkbrun fineliner-penna från mitt Emotset. Och på det här uppslaget har jag ju alltid min månadsöversikt så att jag börjar med att gå in med 31 fyrkanter som då symboliserar varje dag under den kommande månaden. Och när jag väl har gått in med de här fyrkanterna så går jag också in med en liten brushpen i en ljusgrå kulör och markerar ut de dagarna som inte hör till månaden men som ändå ligger i de veckorna som månaden sträcker sig över. Jag skriver också ut alla datum och därefter skriver jag in måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag innan jag går in med lite påminnelser här på sidan igen i form av min kaffekopp och min kamera för att påminna mig själv om att verkligen ta vara på den här månaden och göra det absolut bästa utav den och även dokumentera den också så att jag verkligen kan minnas den ordentligt och verkligen kan se tillbaka på allting som jag gjorde och sådär. Jag går också in med min lilla gymhantel, heter det hantel? Jag vet inte riktigt vad det heter men min lilla gymvikt i alla fall och en bok och sen min vattenflaska och det här fyller jag självklart i med lite rosa och även en brun kulör för att följa det här temat som jag har den här månaden. Och nu
är det dags att gå in på nästa uppslag och jag börjar med att skriva ut rubriken Trackers med mitt stämpelsätt från Flying Tiger. Därefter går jag in med en svart fineliner-penna från mitt Stabilo-sätt och skriver ut alla datum i månaden gånger 12. Och det här tar ju en jäklans tid, men det är så värt det för att jag älskar att bara kunna ringa in de datumen som jag gjort det som rubriken säger och kunna ha koll på mitt liv och känna mig produktiv under hela månaden. Och rubrikerna som jag har den här månaden är hudvårdsrutin, ansiktsmask, vitaminer, hårtvätt, hårmask, läsning, vätskebalans, gympass, meditation, tandtråd, powerwalk och städning. Därefter kommer jag också ha en tracker på andra sidan här som har min sömn att göra. Och den här trackern älskar jag, kan verkligen rekommendera den. Det jag börjar med är att skriva ut varje klockslag mellan 21.00 till 08.00 på morgonen. Därefter skriver jag rubriken sömn med hjälp av mina stämplar från Flying Tiger återigen. Och sist men inte minst går jag in med alla datum i den här sidofliken. Got nothing to worry about when you're by my side. Och nu är det dags att gå vidare till nästa uppslag som är min YouTube-tracker. Så jag börjar med att stämpla ut rubriken YouTube och därefter går jag in med min svarta fineliner-penna från mitt Stabilo-sätt och skriver ut 3 stycken olika trackers. Och dessa trackers kommer ju såklart funka på exakt samma sätt som mina tidigare trackers. Så rubrikerna för dessa är först och främst publicerat, sen affiliate och sist men inte minst samarbete. Jag kommer också ha en antal videotracker i boxformat här nedanför. Och för er som inte har sett mina tidigare uppslagssidor med YouTube så fungerar dessa trackers på så sätt att jag skriver in en siffra i varje ruta och för varje video som jag publicerar så checkar jag av en ruta. Och månadens mål kommer vara 20 stycken videor, vilket är ett väldigt lågt mål för att vara jag, för att jag brukar ju publicera en video per dag i vanliga fall, men jag var ju tvungen att avbryta min videomånad i februari och eftersom att jag fortfarande inte mår helt och hållet 100 så vill jag inte sätta för stor press på mig själv. Så därför är målet 20 stycken videor, men jag har en känsla av att det kanske blir fler än så. Men ja, hur som helst, här går jag också in med en antal prenumeranter-tracker som fungerar på exakt samma sätt som min box-tracker ovanför. Så jag kör ju då olika boxar och i dessa boxar kommer jag skriva upp olika prenumerantantal och när vi väl har uppnått dem här på kanalen så kommer jag checka av dem. Så den här månaden så kommer jag ju tracka prenumeranter från, nu ska vi se, 3230 har vi där, hela vägen upp till 3300. Så att jag hoppas att vi kanske blir 3300 i slutet av månaden. Det skulle bli jättekul om vi blev det. Men ja, nu ska vi då gå in på nästa sida här. Och den här sidan är ju till för min videotracker. Och min videotracker är ju till för att jag ska kunna gå tillbaka om x antal år och se vilken video jag publicerade vilken dag helt enkelt. Så att i de här små boxarna som jag mallar ut här så skriver jag då datum över månaden och utifrån varje datum kommer jag dra ett streck och skriva vilken video jag publicerade, alltså rubriken på den videon. Och jag går också in med mina stämplar och skriver ut videos. Och nu är det dags att gå in på sista uppslaget och jag börjar med att stämpla ut rubriken TikTok för att jag tänkte nämligen att jag ska skapa ett konto på TikTok och testa ifall det är min grej i mars. Jag stämplar också ut rubriken Instagram här så att jag kan tracka min Instagram. Sen stämplar jag ut Pinterest, alltså ni ser ju, det är ju bara sociala medier hela vägen den här månaden. Och sist men inte minst stämplar jag också ut Now som är min bloggportal. Och ni hittar ju min blogg på platins.se ifall ni inte redan vet det. Här på TikTok så skriver jag ut en tracker med rubriken publicerat. Och sen gör jag också en liten box-tracker med 11 stycken olika boxar. Så att mitt mål är ju att publicera 11 stycken olika videor på TikTok under mars. Och jag tänkte att jag skulle börja i andra veckan i mars. Så att den här första veckan som kommer i mars så kommer jag inte finnas på TikTok. Men andra veckan så kommer jag börja och publicera och uppdatera sånt där. På Instagram så kommer jag ha 3 stycken olika trackers. Och dessa trackers kommer ha rubrik
artikeln post först och främst, som står då för inlägg. Och sen kommer jag också ha filmrulle och story som jag kan fylla i varje dag. Därefter ska jag också ha en boxtracker på min Instagram. Och den här boxtrackern står för antal publiceringar. Och dessa publiceringar inkluderar då inlägg och filmrulle, så att inte stories, för att stories brukar jag lägga upp varje dag ändå. Ifall jag skulle tracka mina stories i den här antal publiceringar trackern så skulle den bli full direkt. Så därför kommer det här bara inkludera inlägg och filmrullar. Så mitt mål är då att jag ska publicera 31 stycken inlägg slash filmrullar, och det ser jag verkligen fram emot, för att jag har ju inte uppdaterat min Instagram så här mycket på evigheter, om ens någonsin. Så den här månaden när jag har lite mindre fokus på YouTube så kommer jag fokusera desto mer på mina övriga sociala medier. Och jag fyller också i här med min lilla rosa kulör för att få lite inspo och lite färg på sidan, vilket jag älskar, innan det då är dags att gå in på Pinterest. Och när det kommer till min Pinterest-tracker så kanske den kommer vara lite luddig för er som inte håller på med Pinterest. Det är nämligen så att jag kommer ha lite konstig rubrik här på sista trackern för er som inte känner till deras nya funktion och sånt där. Men första rubriken är pinfoto, alltså ett vanligt foto. Andra rubriken är pinvideo, alltså en vanlig video som man bara lägger upp på Pinterest. Och tredje rubriken är pinidé. Och det är ju då en ny funktion som Pinterest har, som är en blandning av en story och en uppdelad video, kan man väl säga. Så man kan lägga upp till exempel, ifall man bakar någonting så kan man lägga upp bakningen i olika steg, och så blir det lite som en story fast det är ändå en video. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det på bästa sätt, men det är i alla fall en funktion de har, och jag tänker att jag ska testa på den och sådär. Sen har jag också boxtracker här på Pinterest som är 16 stycken olika publiceringar. Så att jag kommer ju då räkna in pinfoto, pinvideo och pinidé på de här publiceringarna. Och tillsammans så vill jag då publicera 16 stycken. Och sen när det kommer till bloggen, alltså Now som ni ser här, så har jag en tracker för inlägg och sen har jag en boxtracker för antal publiceringar. Och här har jag varit lite optimistisk och skrivit ut att jag ska publicera 11 stycken olika inlägg. Och jag vet inte ifall jag kommer publicera så pass mycket, för att jag vet inte om jag har så mycket tid och så mycket content i mitt liv som jag kan dela med mig av i bildformat på det sättet. Men jag vill ändå ha utrymmet att kunna publicera upp till 11 inlägg, och sen får jag se ifall jag bara publicerar en eller två eller tre eller fyra eller fem eller 6 eller 7 eller 8 eller 9. Vi får se. Men jag vill ändå ha det utrymmet. Sen så går jag också in med två stycken till trackers här med rubriken affiliate och topplista. Och nu är det dags för en liten flip-through. Här har vi månadsuppslaget som jag är så nöjd med. Jag älskar ju att ha det väldigt clean när det kommer till månadsuppslaget. Sen har vi trackers med allting som jag vill tracka. Och även min sömntracker här som jag ser så mycket fram emot att fylla i. Nästa uppslag är ju som sagt YouTube, där jag har mina tre trackers och de här boxtrackerna och prenumerationstrackerna och videotrackerna. Och sist men inte minst så har vi då TikTok, Instagram, Pinterest och Now. Så som sista steg är det nu dags att gå in med min månadsflik. Jag har ju såna månadsflikar för varje månad, och i min bullet journal så sätter jag in dem efter att jag har gjort uppslaget, för att jag inte ska få några begränsningar, som att det är en liten klisterlapp där på sidan som ni ser. Så att jag ska bara gå in med den här. Och det var allting för den här videon, hörni. Så nu känner jag mig 100% redo att starta mars, och jag hoppas att ni har tyckt om den här videon, kanske fått lite inspiration eller bara tyckt det var mysigt att hänga med mig. Men ja, tusen tack för att ni tittat som sagt. Jag hoppas att vi ses i nästa video på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om dig. Puss och kram. The world could fall down, it's gonna be okay.